This is Sled Tracks TV, presented by Sled Tracks. Välkomna till Sled Tracks TV. Idag är vi uppe i Saxnäs och vi bor på Marshall Mountain Lodge. Där har vi bjudit på riktigt god mat och haft supertrevligt sällskap. Så vi vill börja med att rikta ett stort tack till dem. Med oss idag har vi en av årets långtestmaskiner, Skido Summit Expert 850 i 154 tums utförande. Och då kanske ni undrar, hur är den här att köra och vad är våra första intryck? Det ska vi ta reda på idag. Välkomna! Vad är då Skidos recept för en riktig lösande maskin? Ur fabriken kommer en Gen 5 chassi och tillsammans med massa smarta finesser, till exempel justerbart bromsantag, justerbar stopprem, lägre dyna, 34 tums framvagn, så blir det här en otroligt lättkörd maskin. Under huven så hittar vi två motorpaket från Rotax, 850 E-Tech och 850 Turbo. När vi var i Kanada sist så körde jag en 850 Turbo. Och i den terrängen och på den höjden så kom verkligen 850 turbon till sin rätt. Den gick otroligt bra. Men hemma i Sverige, där åker jag med skogsåkning. Och då vill man ha en maskin med bra gasval. Därför var den 850 E-Tech. Bak till på maskinen så är det kort chassi och det är en ny fullrådmatta. Och kombinerat med en stel baksving och justerbar stopprem så ligger den här skotern otroligt stabil på skrå. Så hur är den här att köra då? Jag har åkt Skido sedan 2013 och sett utvecklingen från XM-chassi och nu till Gen 5 som det är idag. Och det är den absolut bästa Skidon jag har kört. En sak som är ny för år är bromsbehållaren i aluminium. Och den tillsammans med det justerbara bromshandtaget och det branschledande shotstartsystemet så blir det en riktigt trevlig förarmiljö på den här maskinen. Nu har ni hört massa positiva saker om Skidon. Finns det ändå någon förbättringspotential? Ja, designen av lyserna skulle de se över för att det fastnar väldigt mycket snö på dem, så när man kör hem på kvällarna så måste man stanna och borsta av dem väldigt mycket för att se någonting. Och sen hade jag önskat att experterna hade kommit med 146 tums utförande, för det hade passat våra svenska förhållanden riktigt bra. Tack för att ni har tittat på årets första review. Tack till Marshall Mountain Lodge. Och glöm inte att följa oss på sociala medier. Instagram, Facebook, YouTube. Och såklart kan ni läsa mer på sledtracks.se och sledtracks.no. Hoppas vi ses på fjäll i vinter.